Det är ju här till Chelsea där. Det är inte dåligt. Varför var det varje då? Ja, det har varit så. Men jag har dem inte nu. Ja, det har ju Thank you.
Alltså det ser vi ihop. Jag tänkte att vi känner att vi har brukar följa så länge här. Domstock, jag har varit om det här. Ja, ja, ta du. Ett bara. Ja. Nej. Hon får alla träningar nu. Ser ni? Jag skulle kunna byta som rider på det fina istället. Oj, vilken snygg passning här igen. Både anfall och räddning. Oj, jättekul! Kom igen, det går igen! Lite svår boll nu. Yeah.
Oj, det känns som det. Nej, jag såg det. Stopp!
Tillbaka till. Oj, oj, oj. Nej, jag tror hon blir så ställd och får bort det där. Ja, jag vet. Bra, Tindra. Ja, sätt den ut.